Från Team Cosmo Fishing. Med mig har jag vår kapten också, Dimitri. Idag har vi tänkt att fiska lite gös med traditionellt jigfiske. Och vi utgår från södra Mälaren. Vi har länge fiskat gös, men har precis som många andra haft lite svårt att hitta den. Och vi har, eftersom det är vårt hemmavatten, så har vi forskat väldigt mycket och lyckats hitta vårt fiske. Vårt sätt att fiska gös, vårt sätt att hitta gösen i södra Mälaren. Och i och med att vi vet att det är många som är ute där och vill fiska gös och fiskar efter gös och har lite svårt att hitta gös, så det tänkte vi dela med oss med våra tips. Vi var ute för några dagar sedan och rekfiskade lite. Ja, och då hade vi bra mängd fiske på gös. Vi fick upp 30 gösar ungefär där. Med en lite annorlunda teknik, inte vanlig paddeligar, utan vi körde vertikalligar, som ni kanske kan se här. Och tanken med de här egentligen, det är ju mer studsa botten och få en verkligen minimal rörelse på padden. Och då har vi märkt att han är stenhårda hugg precis innan han nuddar botten. Och vi hade som sagt 30 gösar. Vi provade även dagen efter, någon dag efter, med och testade lite igen. Samma teknik. Vi var, den dagen var vi på 20 gösar då. Fast det var inte fisket då den dagen, det var bara att vi skulle testa lite igen. Men ja, vi landade på 20 gösar på vertikaljiggar. Precis, så vi, precis som alla andra, så kör vi kört självklart med paddeljiggar. Vi har kört kräftimitation, det har ju funkat, vi har ju hittat gösen. Men det som har funkat bäst för oss och verkligen har varit överlägset, precis som Dimitri sa, det är ju då vertikaljiggarna som vi fiskar precis som en paddeljig, alltså traditionellt jigfiske. Studsar botten, så vi vertikalar inte, utan vi spinnfiskar de här. Vi kommer självklart också visa tekniken. Vi hoppas på att få en del gösar idag, så vi kan dela med oss av den här tekniken och att vi faktiskt kan hitta fisken. Men jag tänkte att Dimitri, du kan väl berätta lite mer om olika typer av vertikaljiga som vi har använt oss av och som har funkat bra för oss. Ja, först kan vi ta den här då. Mer en worm-imitation kanske, så att säga. Perfekt rörelse i vattnet, minimala, och vi har ju märkt att gösarna är lite skygga av sig. Så de vill, ja, vi har märkt att de vill ha lite mindre rörelser och inte riktigt paddel. Det här är en typ av jig vi använder. Ja. Vi kan ta den här också, färdigriggad. Det är mer en tvestjärt på den. Också väldigt så här, minimal rörelse. Det gäller att verkligen studsa botten och verkligen knycka hem betet och liksom få de här rörelserna med svansen och tailen. Sen har vi även haft såna här vertikaljiggar. Det här är Storms Vert, kallas den. Som ni ser så är det en liten ordentlig, nästan lite som en paddel där bak. Och det gör så att den fladdrar lite mer upp och ner liksom. Funkar också skitbra. Sen har vi även en liten downsize, den här lilla vita. Har haft också även bra borre på den här. Inga större kanske i kilot, men ja. Det intressanta med den här tekniken som Dimitri var inne på, det är faktiskt att även de större jiggarna, vertikaljiggarna, så har vi haft rätt bra abborrfiske, måste jag säga. Ja, och där är 15 cm jigger liksom. Och egentligen innan vi går vidare, och självklart ska vi fiska så ni ska få ta del av vårt fiske också, så, så är det många som ställer oftast frågor ute på forum. Hur ska man tänka kring kring stinger? Ska man fiska utan stinger? Behöver man stinger? Hur ska man rigga stingen? Och jag menar, man brukar ha en tumregel att det är en större jigg som det här då, över 15 cm, då är det bra att ha en stinger. För att ibland är gösen att peta väldigt försiktigt, och då kan stingen vara överlägset. Men vi har faktiskt fiskat vertikaljiggar i den här sizen utan stinger. Och nu på sommaren känns det mer som att de är mer aktiva, de hugger hårdare, och då har det inte behövt stinga. Men
För säkerhets skull, är det så att det finns mycket stenar, att man fastnar enkelt, då kan man köra lite mindre vertikaljiggar, mindre jiggar utan stinger. Ja. Är risken att man inte fastnar så ofta, då skulle jag säga, kör helst med stinger. Mm. Och vi har ju märkt att alltså, gösarna har inga problem att svälja hela jiggen. Nej. Det är, ofta sitter den inne uppe i kroken och inte själv själva stingen. Precis. Här har vi också, Dimitri har ju faktiskt riggat en med braided. Ja, flätlina. Flätlina, tack. 030. 030. Funkar hur bra som helst. Jag tycker att det är nästan bättre att köra flätlina. För är den lite för lång, då kan man snurra runt jiggen en gång och sen på tailen. Det är ja, eller snurra runt på kroken. På kroken ja, funkar också. Det finns olika sätt att göra det på faktiskt. Sen har man också, om man kan köpa färdigriggade wire. De är lite svårare, får man tänka på att man har rätt storlek, annars blir det lite jobbigt. Men sticker den upp lite så är självklart inga problem heller. För den gärna genom jiggskallen så att du inte släpper stingen. Nej men grymt. Jag tänker att vi kör ut i vårt ställe och fiskar upp. Första kastet. Tekniken funkar. Ska vi se om vi kan få fler. Små knyckar på botten, stenhårda hugg. Grymt. Ska vi se om vi kan. Det svär. Oj, jävlar. Kom. Ingen jättestor. Men någon större finns här. Kör vi. Första kastet. Då kör vi lite dovare färg. Svart rygg. Grön flimmer. Så ser vi. Finns det plats för mig? Sikta från stolpen och lite hit till vänster. Lite mot den. Har du tagit på ner? Testa just alltså, mindre klick. För jag ska verkligen studsa den. Ja, då kör du. Vi med hoven. Här är bättre. Vi med hoven. Ska jag ta den. Små knyck som du sa. Funkar det? Bra, schysst. Oh, god, det är en bättre. Oh, jackpot, det är en bättre. Yes! Oh. Åh, oh, den lossnade precis. Grymt. Så kan det se ut. Den är jättefin, yes. Hur tog den? Ja, den jag twitchade ganska hårt. Och kände att nej, det var inte rätt teknik. Du hade ju ett hugg och en fisk innan. Väldigt sakta på botten. Så precis innan båten så började jag twitcha försiktigt. 2-3 gånger. Verkligen. Att jag finessfiskar vertikaljiggen. Så small den här, stenhårt. Riktigt kul. Ja, det är så här den ska se ut. Ja, den ska vara tjock också. Ja. Tycker att vi tar en till. Ska vi släppa tillbaka den då? Ska jag få en syrekick då? Kör vi. Grymt. Nu kör vi med 15 gram. Varierar mellan 15, 18 och 20. Vi är en anslutning till ett större djup på 12-14 meter. Och så stiger upp här till 7, ungefär 7 meter, 7-6 meter. Och vi märker att gösen följer med upp. Ja! Jag satt den! Den följer med upp som sagt. Och så hugger den precis innan. Innan de här 7 metrarna. Sakta knyckat som jag fick med här.
Och så kommer det oftast på droppet. Det här är också lite bättre tror jag. Ja, det här är så roligt fiske. Det här är vår fjärde. Ja, fjärde. Och en bonusgädda. Fast en bonusgädda. Liten. Och precis som jag sa egentligen. Knycka försiktigt. Det ligger anslutning djup här på 12 meter. Kommer upp 7-6 meter. Knyckar. Sakta säkert. Kör några twitchar. Lite hårdare. Och så smäller de oftast på droppet. Precis som på filmen här. Det ska bli kul att visa fisken också. Hur går det? Vart sitter giggen? Ja. Den tog inte på stingen utan den tog på jiggen. Vi ser hela jiggen i ibland stinger, visst stinger hjälper ju. Men de är, här är de aggressiva. Idag har de varit det. Det känns som att under sommaren så är de mer aktiva och tar dem oftast. Sen vi kan få en kod där. Tar de så här stenhårt. Kul att få med det på film också. Hugget där. Det är en fin ljus. De är ju aktiva. Det gäller bara att hitta dem. Så släpper vi tillbaka den. Idag blir det ingen matfisk utan idag kör vi ren sportfiske. Hoppas att tipsen hjälper er och kan få lite ljus. Kör vi! Ska vi kolla på jiggen också? Ja, det kan vi göra. Vi ser om vi kan stinga. Så jag valde faktiskt att byta färg, körde på lite dovare, naturtroget tidigare. Och, ja, fick inga hugg på ett tag så att jag tänkte ta något som imiterar en abborre. Kan vara den här, 15 cm, 12-15 cm. Kör en 15 gram skalle och sen mini-stinger faktiskt. En mindre stinger, längst bak på stjärten. Ja, det har varit tre kast nu och två bättre fiskar. Många av er som kanske inte fiskar så mycket gös undrar vad man ska använda för spö eller vad man ska använda för utrustning. Vi använder framförallt multi. Vi tycker att vi får bättre kontakt. Det går att fiska med haspel. Men 7,1 fot. Det är en Westin V3 TC. Finess T-crank. Bra ryggrad. Topp. Så du känner huggen. Det är väldigt viktigt att man har ett spö med en bra ryggrad. Den här är faktiskt lite mjukare. Nu Dimitri kör ju en F-set. Z1. Nu har du mycket kraftigare ryggrad. Lättare att sätta krokningen. Men jag har kört mitt Westinspö. Det har funkat bra hittills. 0-12. Lina. Och en Shimano Metanium DC på den. Funkar perfekt. Spelar egentligen ingen roll vilken utrustning du har. Det viktigaste egentligen när fisken görs. Det är spöt. Bra ryggrad och att det inte är för mjukt. Utan du har liksom en hård topp också så att du känner huggen. Så du kan direkt sätta hugget. Funkar bra. Kör vi. Tar vi några till. Blåvit, lite löjliknande. Känns precis som en abborre. Det är en mini-gös. Men gös är en gös. Kör vi, ta en till. Tog på. På en pulshead. Pulshead? Ja. Jag tycker det är bra om man kör. Om man är två och kan variera lite tekniker så får man se vad gösen vill ha. Delvis abborren också. Så där får man tillbaka. Grymt! Då är det sjätte för dagen. Tjena kongas! Sjunde! Smack! Ja! Storbås sa precis att han är Jörs Whisper. Ja, det var... Jörs Whisper, va? Fy fan! Vilken besvikelse! Jag straffar.
Nikos Gösta-Palin. Gösta-Palin. Dimitri höll på fixa med den ena gösen i hoven. Och så säger han, det här är en bra spot, vi har fisk under oss. Så kastar jag ut. Får hugg direkt och så säger han, vad fan kan du inte vänta lite? Vi kommer till vår sista spot. Tänkte avsluta vårt fiske för idag. Vi har pausat emellan. Och rekviskat lite för Swedish Perch Tournament. Abborrfiske. Men vi tänkte avsluta med lite gösfiske. Återigen. Och se om vi kan lyckas få upp den sista. Pass. Shit, vad grymt. Åh, det är en enorm. Det är en enorm. Yes! Aspen! Här. Du fick den! Vi har varit här flera dagar. Jag har stått hoppat flera dagar. Inte fått den. Lyckan. Lyckan. Det blir mer på filmen, det är svårt att hålla kameran samtidigt så. Fan, det skjuts mig jädda, men sen kom den och så såg jag så. Det är Aspen vi ser som hoppar här. Så jäkla grymt. Ja, sån här Aspen var behövlig alltså. Shit, vilken dag. Nu kör vi. Var början. Har vi kört fiskat i mer på 10 minuter? Ja. Idag, 14. 14. Så vi är nöjda med resultatet idag. Och jag hoppas att tipsen vi har gett er kan hjälpa er i ert fiske. Kör vi!